ফল ড্রাইভ ফির সমাবেশ যখন সো এটা পাঁচ ফি এই ফুচন তখন og jeg skal komme sent inn på hver som fortsatt skal fra, og tror det viktig at vi presenterer dere framfor herren og lette han slippe å gjøre sitt versk. Og da han slipper å gjøre sitt versk, så må fortsatt han er vujtja. Så la oss når vi slipper frem etisen her, jeg som gav oss man er av våre søgne. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Tack Jesus, halleluja, vi är frälsiga och fröja i det här, kunna hålla ditt år här i Jesus, vi är tälla av tämmaren tojna som inköper att tälla i ditt år, räkna i Jesus. Inte utvattna i Jesus till att bli hea näkra, men det kan lyckra hjärta i Jesus, så räkna i ditt år som är fröja till svör, så kan rensa och kan skriva, och kan skriva motiver, och kan åra till vår sätt i Jesus. Så du kom nu, halleluja, få egen i åpa dig, Jesus. Och för att du tog nu få att gröja dig, Jesus. Du blåer, älter och vattnar, Jesus. Och inom att sikta och salva hejna dig, Jesus. Och märka att det här är att du har tälat ut åra dig som du läckar sig i hjärta. Och Jesus namn du blir, sikta. Amen, tack Jesus. Ja, vi kan säga sast. Halleluja. Tack och lov, Jesus han, eller Herren, Färgen. Hever en atlan fra fyrndinne. Og vi faktisk enka ui tog atlanene. Og hun er så fantastisk, hun er så stor, at vi tilgjenn ikke, men det er en evig atlan. Og en evig atlan, så kan du si, ja, men hatt det her, hever vel vanskelig vi okkon vanlige, tøymlige mennesker å gjøre. Jo, verleggen er tann, at hesten evleggen, han ligger bant her. Og hjertet tog noen. Her evnleikjen, det stender i prædikaren 3, at evnleikjen, okay, den hever han lagt i hjertet der, tjokkvart einstak. Og hjertet hver til det, jo til det som sentrum, det snuningsdempelen, og det tog vi alltid lunchast etter omkring. Ja, det det bare jeg? Det alltid man lunchast etter en løren, det tog jeg hette her evnleikjen, den funksjonen som eiter, Evnleikjen som Gud leier og til faktisk allan Guds, hun ligger her og hun langtist etter at planeren skal utføres. Og vi blir ikke nøgd før en Guds allan blir utført i akkurat liv. Og vi kunne prøve hettar og hitt, men det som er så fantastisk er at Herren han setter seg åkken inn og en vet. Da vi blir frelst, takk med Jesus, så er det her begynnelsen til at atlanen blir utført. Og tog er det at det føles så godt, det føles så rett. Da man gav sitt løy til Herren, man gav sitt kveld, sitt hjerte. En den her egenleikene, en den antallige evige egenleikene, og gjør det, man gjør det til Jesus. Men vi skiljer oss litt, allugavel. Og til her vil jeg ha årgods. Årgods er sett opp på en sånn måte at det er tale. Lærerfrannan spurte Jesus, hvað talar þú í løknelsum? Jó, tíð fyrir að tíð som hefa fyndið þann hér einleikann, þetta kalla, tíð skulle skilja. Men þessum ótt að við erum þeir fætið ekki að byrn. Men gossu talar hann, jó, mittl annað skal þið koma inn på eitt kjempeting som hann talar og gjögn hann. Og hann mær enn bæra talar, hann vísir og i tørkjelende hver ting, og det om Israel. Amen. Så til lukker vi det noen, 52 år av det noen. Amen. Jeg sier så løsende her at Israel 52 år av ungt, og 3000 år av gammel, 4000 år av gammel, til han bare hvert råkner fra. Vi skal bruke Abraham, eller David, eller hvert ugenspunkt. Men akkurat nå så feirer vi til å være fyrre deg, 14 dag. Jag skulle skriva efter hemma sen. Jag googlade innan det här. Det är annor på när du rocknar den jötska kalendern. Jag lade dig atlasar, så 80 april atlasar. 80 april är han jötisk data. Okej! Och i flottan tog den inte. Men jag hade funnit. Jag skulle nämna för att säga det, men jag är nästan glömt. 14 maj efter den gregorianska kalendern som vi brukar. Här är det, ta man i kalendern som vi brukar.
Men han gjør det ikke, han flyter seg sin til det mundet her. Tror jeg at årsskiften er, og at disse datene kan passe til sammen. Men det er lukket mye. Prinsippet er til at når jeg alltid gjør det, da ble en fantastisk ending. Hvis du bare spurte folk av den til, kanskje som bor i 1800-tallet, om at her Israel, og til mølet at anker øyne godlige heie, en homing om at ene fyr så fyr et eller annet hendet i sånne her landet nå. Men utøtselig gjerningen av at Israel bestående fyr er 12 år en røyende dyr, et så kjempestørst mirakel at det eier ikke bare til. Og tenk at du bare for om man, når jeg velger en egen verre etter åndene, og kan det etter hvordan omstående er. Fudgen skaper en hertere illviljen imot hesen her pikke lytte flekkene av den landet som heter Israel er så store at det er djevelst og dæmonest og alt lagt sammen. Hvor? Tøy? Hette Guds versk og fudgen der Guds vilje hesen an. Der vilja knusa og øyledja og øya og spjea og drepa og alt. Og det er det som oppgaven. Uppgåvan tja satan er. Ty er tja, och det gör han. Han då rullar väl att göra det som han kattlar över till. Ja, det här kan man tja diskutera gröland om. Ska jag komma anskapen nu från. Men ty er så. Och kan komma in på sövna. Jag huxar mig för att synder man sövna. Men jag har valt att minimera det här halvt ner i köken. För jag kommer till kvart. Älta god vill se jag. Så igen han talar i lycknelsen. Han talar allt han säger. Ja, Jesus själv vill kalla för åre. Som blev hållt, som blev kört. Och tog bostad med lakon. Kvärt ger ett år. Ett år talar. Det är som allt sättningar som kommer till lakon. Så vi mer och mer börjar fäta. Och det är det han varit ute på. Det tar du vill säga. Och till landarmal. Det är inte nivå om det. Men kvar är landarmal i Israel? Kvar är, och så att jag kan bara börja att sköva ett synder av överflatorna. Om Israel, om stånarna, ändestånarna, som kunde kalla det för. Av Israel. Och så att det är fantastiska händer. Ta i David Ben-Gurion. Proklamerar, och det är i grunden att enten är man någon drejmen som vi kallar för sionista drejmen som börjar i 1800-talet. Theodor Herzl, han var journalister och bor i Europa, Schweiz. Här i göda hertre antisemitisman, och så ser jag att det är även här. Man bara hittar ni rankar och kan hitta alla möjliga ställen. Så jag att det är en idé, Sean D. Hitler. Jag vet att allt om Erla, det var inte en gång vi vet allt om så förfärdligt vart. Men 6 miljoner gör det här säger nog. Men vad är det god vill säga? Han lägger en troan och hjärtat på sin herre Teodor. Om att den enaste lösningen på göda hjärtat till att vi släppa till åkare egna land. Släppa att välja honom i åkare egna land. Og man kallar det her for sionisme, og til noe som den politiske parteren av hese troanene etter hese heimlandene. Og hendan troanen som hever, som begynner vi å si Janne, hun hever disse antelige sugene, isene, som vi får. Og at jeg prøver å vite om jeg klarer jeg knyter hese på i tingene sammen, hva er det god kjer, nere i, ja, en liten land till Eluid, till som Jylland, alltså att det är ont. Omringa av fötsendom, kvärt är det god från att säga. Och jag kan årsfötta till här vi läser det här. Vi läser om det här stäget som god har utvalt sig. Som ett land, men mer än ett land, han centrerar det till en boi, Jerusalem. Och vi har sånt ju det om Jerusalem, det här himmelska Jerusalem
Ja, maar koeien uit Jeruzalem her, koeien uit Jeruzalem her. Als kan man niet bestemmen, ze er die bara. Nee. Die er namelijk een kas om goed wil zien. Ja. Dat een elmen laat je liggen voor fram man, maar we zoeken een elmen dat was neer. Ja. En niet bara Jeruzalem, die er een to uit ster in Jeruzalem zo verkatlaf voor Sion. Het is lukken som een culminering av Guds vilja av hans jord. Og profetis, det er alt profetis. Det er ikke øyelig profetis det der. Det er profetis, da tåser du noen ting, men du mener frem i togene, du mener etter i togene, du vil si noe ut fra Guds tankegang. Hva er det Gud vil si? Det tar, man tåser på en måte han Guds inspirerer, det er det som vi kaller for profetis. Og God har utvalgt seg dette her, dette steg i Sion. Vi kan lese tjokkfullt, særlig i Solomon, alle mørre stegene vi kan lese om. For Herren har utvalgt Sion, yngst sært her til bostad, stender i Solma 132 og 113. Vi kan notere nye her. Notere eisene i Solma 44. Örde två minst samkomma tojna som du vannst här i forum. Och du löste ut att vara arvarat tojn Sions fjall som du bort av. Stoj upp av hinna evig tofter. Ödlån hever fortjinden för komme och i halvdjudom. Fortjindar tojner hever bröla mitt i samkomma hos tojnen. Där hever sett mörkesvitt till mörkes. Suttja vid araberna. Suttja vid araberna och i åkken. Vad menar jag vid araberna? Jag menar vid den fortjenskapen. Det är lika som, det är uppgavet att vara. Det är en kall, ett vittl esel av en människa, av en man. Det var kallet som Ismail fick, som araberna är ifrån. Kvun ger god hata såleis. Jag ska inte för att förklara det kom rakgods i dolda. Men jag kan också fortälla dig om det kommer från ävlagan. Det ständer här. Vi låser bara här till vanst till i forum. Jag säger här ävio ävlagans men till tofter nu. Och vad är tofter? Det är en bygg där inne. Men tofter betyder ruiner. Det betyder en toft betyder en ruina. Det är nekan som god bygger upp atter. Lägg märke till, en toft är en ruin, hon är steg i fotlen blåma fyrr, men i mittlar du har fortsatt andra ojtetar, ojlakta. Och Herren, han hever sitt kattel att ändor rejsa Sion, att förlösa, att ändor lösa, jag ser här, som höra till Sion. Vi kunde gott kattla överskriftena för ändor lösning Sions, det kunde vi gott kattla för. Ja, men alltså skulle jag snacka om Israel, det är faktiskt det här som är andliga myndigheterna som kommer mest av hjärsta till henne som jag vill hålla mig till. Men till känna till sövarna om landet, minst till, nu färar vi och säga, vad är det som god röjner att fortälja? Och köknen heter allt. Och köknen är så sövarna som är så fantastiskt. Israel är Guds tujar klocka. Hon fortäller att nu är det. Till nu det händer. Og när ett när händer för att till profeterna rik som profeterar om vilja Guds ta han ska tracka in i skenarna och utöchliga och säger nu är det här ske vi kommer in i tusenåriga riket ta er Israel Jerusalem centrum Sion i centrum med det utöchliga journeyen aquarium kvar kommer vi in i det centrum är sig här att det folk Guds og hattningene som han hever utvalgt. Og til her vi kom inn. God hever utvalgt seg jøter, av jøten og av hattningene. Og i alle disse soppene av futtjenskapet, av hætre og vreie og alle møvlene som vi trutja. Og i Israel og tjokken. Her God hever en atlan i sin her. Han utvelder seg en sted til kveld, vi la oss her, til sin halvdjedom. Ja, men. Jerusalem er en halvdjedom. Og det er en kjærlig heilav. Og
Men allikevel så ligger troen her. Det her tempelplasset, og onker sier det til skjønne på detaljene om det. Men en suppe av en jære er vi. Og det snakker om å oppreise et nytt tempel, som er kvært et antikrist tempel. Altså akkurat det var det. Men hvor gjør du det så innviklet? Vi fæta kvarskje hitt første, eller hitt sørste. Nei, så vi siterer vi Jan, ja. Men Gud gjør det så, for at prøkva vilja sånn, for navnsens skuld, du skulle hendt oss gå inn i banka, det er mørkje, men helt fantastisk. Amen. Men først og bare disse gamle som hendt spurt til, jeg har spurt sin nøtten av deg, så skal vi være til Jesus brevet, alt. Hetta býr í okkum. Hetta her hendan trúanin eftir hesin her vilja Guds, eftir sum stærri Guds. Og tí tær sum oftast við rokna sum, ja men hetta tann himmalska trúanin. Og so blivi ta lukka sum minka nýr oi tí tær við ein der koma til himmals og fer sita og skutja og spela harp og ella kvar karikaturar og halsnetjansleg. Myndin så rævelig enn større enn alt her. Så helt ekstremt enn større. Og karikaturer til nettopp gjort til at øyletja, myndina. Men hvis vi leser her i Jesus braun, første kapittel, ganske tenka fra ørne 16. Da jeg minnes til kunne bønne mor noen, et god herre fra ørne 16. At god herre akkar Jesus Krist fægir dördarinn er skal gefa tíkon anda vísdoms og oppenberingar. Ok, det það við það brug fyrir? Það ein andalig oppenbering av öllin sinni hér som við skulle, som við móa fóa, annars gengar við og spankulera og í myrkri og suttja og fælta ikkje en vinn til það som hann býr í bönnitjón. Til kunnskap hún sé, og upplysa eio hjarta. Nu var vi inne på hjartan, som vi var i Jan, ja? Eio hjarta, tykkare, at skilja vånena som han har kattlat tykkon til, hos ryker og i dord. Jeg har kommet inne på det, Sion mestrer dord. Arvor hansara, tala oss vid i her salmonon, arva loteren. Det her, og jeg skal inne på det, hva ligger igjen arve. Arvor hansara Her stender, hva stender, Jo Victor, det skal være oi. Ikke mittlom, men oi. Det er tekst og resept og versjonen, grunnteksten. Hesen her arveren, utort, han finnes oi. Hinnon heila. Øyelig er vikt å få rett av det her. Og også om metallet står kraft hans er Mådveges okkona, som er atterbruga King James versjonen, som tryggva såla som veldig styrkje hans herra virkar. Hette en dord. Hette en, om man så kan sija, ja, han byrja ved å sija, en avån til nekka som ligger framanna, om en av dord, oi, ta man heila. Ja, men, hatt aloitjes merskjelig an eik, tog som David yrkjer her i sånne hulladjers, Ta han tåsar om vi ser dördena av Sion. Og som vi tar vi venta oss til den himmelska lukka som suttja atri her. Suttja dit, det har vært endertidje. Det har vært endertidje fra fyrnden i av. Helt fra atri, fra avleggan om, det her planen lagt der. Vi suttja det i etnes hava, han har dörden som er her. Suttja det i tåsile, og i tåsile som god gjørte i Sion. Og de lyfter som fylltja vi tog da han skal endurreisa Sion, vi suttja til hjertakarne, og vi suttja til uttog, hvis vi tekker sammen om det himmelska Jerusalem, framtogen. Suttja vi disse myndene her, og det alt parallelt. Det ena ivetekker ikke hit. Hva sier jeg alt der? Du vet en lærer framme som sier, Israel, det rundt ikke uverlagene kjører. Ja, jeg hadde bare tvakt. Vid kyrkjan, vid samkomman, vid av ivertidje plosse til Israel. God hever ræka falksut. Bare be det lese rombrev. Hever god ræka falksut. Ja? Men hadde han vært kallet for erstatningsteologi. Det er egentlig en, om man sier, angelslig atræt. Så det er ikke. Framtøyen. Framtøyen. Det
till en dörrnar fått framtid. Vi skulle läsa om Beringen, bara lycka täcka täcka nödgesamente och stäffas när jag tänker att vi har ett arm ungefär 80 gamla cement. Vi ska röjna att göra picklesen kött i all issue. Vi kan hålla dig ner och lära tummar. Vi stäpper till, men det blir svårt att till. Och Beringen 14, tio framtid. Det är profetiskt om framtiden, ja? Det är här ändrlösta som man tar sig om. Så är det att jag fick nu att sitta lampestant av Sions fjall. Och vi tog 144,000 som hade namntess och namnfärgstess skriva av pannan. Vad är det för namn? Här är Jesus Kristus. Det är namnfärgstess. De fyllde lampen om kvällar så fär. Hese är då ändrlöst från människan, från grav och gods och lampsen och hoppas inte ut. Men bara för att jag tänker essensen på det ord. Det har varit några människor som god, han kallar det för att han har ändrlöst, han har köpt dig från alltså, mittel människor. Och så kan du säga, är det här jag nästan som en sån elita, så kalla det hva du vilt, men det er bare samme måte som Israel. Han har ikke valgt ødland at tider og folk må ut. Nei, han fer til en elitestat og sier, Israel, jødan, tider er noe spesielt. Men altså, Gud, hva gjør du det så? Det er ikke overrent, det er ikke politisk okorrekt at jeg bare velger et folk på sju år. Ja, og han gjør det, eisne, til sutt folk. Og kristnene. Og det stender enda om at Israel var framfattet størst, det er reisen i kristnene. Men det er mennesker, og han enda setter et tale av her, og jeg skal ikke fære å gjøre meg klagene på om 144,000 er et utårselig tale, etter kanskje er det heldre et symbolst talferner 12, og vi kan komme inn på taltale, hva det betyr. Aller helst er det tale. Det principen jo ut av navn i herren, sa. Hese som er endurlost, frumgråeren, hese som først kom til bonaskap. Guds, frumgråer, Guds og lamsens. Og her er så negvig i sin her, hvis vi skulle stekke av alle hver ting, ja, så var vi til i morgen. Men tid er eisende godt. Vi bare, det kan ligge som hekta hese tingene på knagene der i hjernen. At dette er alt nægget at tog igjen. Skulle vi nu fära i Esaias, som Esaias är gavras. Så han tåsar i utläggtene, i Israel, nu kommer han nämligen inne på ett princip, i Israel att han har varit rörst till att rydja till uppraster om att gå till och fära dyrka balanar och asjernar och avgåta dyrkarna som kommer upp. Så är det att Gud säger att vi har flott ut i förvringen. Vad är förvringen? Vad är det hebraiska ordet för det? Babel. Babel. Han förvirrar i malen i den här Babelstornen. Och det är bra flott till det här förvirringsrutet. Sucha vid i tjatar i det. Men en ta här. Och hvis du läser i tjocken profeten där, Isaias, Jeremias, Daniel och Nehemias, alla de här profeterna, tar er antingen i Babylon eller är det ur Babylon eller är det i Babylon. Det är runt om att det här är alla de här profeterna tala. Man tänker inte ha en stor tydning för oss. Att läsa vad det är där sida och vad betyder det för oss. Jo, vi är mitt i det som Babels förrörelse. Men här säger han, jag vill ändrelösa, jag vill förlösa något. Bort ur, det var inte allt Israels fall som kom efter. Det var en utvalda skära som säger, Jesus här, Jesus skulle komma efter. Och här med andra vill jag säga, som tar sig runt om med det här. Och han säger med andra Israels att han säger så. Vi rätte skall Sion vara ändrelöst, Israels att han säger så. Och vi rätt för dig som omvändar sig här. Hatt är viktigt, ja? Omvendingen, nu kommer vi till åkken kristna, vi vänder åkken till Herre. Ikke bare ene fyr, men avhaltande, vi omvendt
Wir lieben et umet loib, den zweit frie koma. Und Jesus står der, så kom inn på man lot kunna mesch vi tors le Jakob. Sion ska vara ändlös. Vi skulle bli sin vojare och vi säga 35 vart is not there down. Ur det tutsjå. Och är sägas en altrus. Ett lov. Det faktiskt är det där ändertorka är akkurat det samma. Ja, hinne ändlöst och harrans. Skulle komma åter och komma till Sion vi fagnar i. Är vi glädje er i rötet herra. Fröje och glädje få att dig sorg och soff skulle flotja. Fantast. Ja, vad är det? Är det det sorg och soff på nu? Tog en parter av hissen här planen om hissen stora raje gods till kontrasten i mittlen. Hade här hade myskre och hade futtenskapen och i mån till dördena och i mån till glädjena. Och att han vita det som så människor att det skulle ha något glädjens liv som glädjens liv rontja. Det kontraster det som till er nejen eller lossnen ur nejen. Ta i glädjeboje kom in och säger du kan förlösas för oss nejer. Och så vill vi det enterlost. Ta vi glädjen äkta och med fullkomna. Och till det som ligger i hissen här som Herren ger att hissen ändrarlöst av Herrens skulle komma åter till Sion. Åter bort från förvirringen och bort från Babylon. Bort från här ute. Och nej, så har du ändrat bara vid Tuya men vi får bara dyrka Babylon stämmer. Och så är det här ute i världen. Och djäva sig över till den här världen. Nej, han säger hetta kalli og ítær kalla de borstur úr Babylon og atter til Sion. Halleluja. Okay. Sion, ha? Amen. Er det rett godt, ha? Sion, kvært er Sion. Skal vi først begynne å forklare oss etter? Kvært er Sion. Sion merker at være kjønsker eller eisunder at glitra fjert fra. Altså, conspicuous. Hetta er ein stjarnvirðin, við sjúgja at Jesus tosa um stjarnan sum stendur á fjallan. Hetta er turtan. Við sjúgja at fjørð frá hann er nakk. Og sjóna nú endur tæki sinn til við sjúgja at oftan í kristnanum sum hann himmal trúanin við skulu vera koma í turtna. Men verið lætin er tær so við sjúgja út í himmalska ta tær í nakk sum uppleva nú. Och till näka till tantroan vid hava hon kommer nu. Hon är långt nu och vi skulle fylla henne långt nu så till er i grunden är rätt till som man ger att sjönt man ser det bara en himmelsk överskrift på att men himmelen är långt nu. Men han finns det hjärtan. Ja? Jag vet om för andra hävre det är himmelen nu så kan väl här och tid tar man ska lägga allt och reka ut till andra och man ska grova allt och så ja det är lugas som en liten skäckling av det som med vinden. Men verkligen är vi har vad heter himmelska oj och kom. Och gosso ska komma in på det. Det är till dult herrans. Och ta i åren Guds år tar sig om dult så tar sig man och i två måntutningar. Och det dult har två tydningar. Ett är att skin, det är skinner. Det är inte så kraftigt dult. Hitt är dultartering. Att tillbya, att ha lova, ge honom, vad säger vi, dult. Ja men alltså, nu måste du bestämma det. Är det handan eller hin? Att det är tvärsugor av akkurat som sök. Enda mal i ötlandhusen här som hör vi sidan att göra. Är att namn herrans blir dördar görst. Och att det skojner är det som är så dördande. Och det är så fantastiskt. Och då kan jag säga att du snackar franskt. Jag förstår inte vad du säger. Nöker skiljat. Och särskilt det som här var något som huxa eller givet sig i vid dessa hjärtsamstrånerna. Jag vet inte vad det är. Men det är näka. Kvart är det här? Jo, Herren vill leie okkon til at stær så nu er det og hjarta okkara her vid tilbya han. Ja, amen.
tilbyðin. Og tá í David, við kunnu snakka lunch um kussu negur gúsið at hann mátti í jöknum. Áðan hann kunnu inntaka Sion. Jöknum allt hatta hera hafa leið við Saul mátti við drípun og ja men altså mer av Saul var til kong. Áðan ja. Men han måtte flytja stora parter som liv og i som parter igjen og vende han her Saul. Ja, men Saul var utvandret av god tid, ja. Det er flytja litt. Men og i ötlensen her så lukkast det til endans her han inntekker Sion stegen. Og hva gjør han? Han oppreiser en halvkjedom. Amen. Og her sin her plassen som etter Sion vil hava en halvkjedom. Og hjertet okkar, og i sin her evige stegen som Herren vil dvølja ui. Og at hun stjænum, her kom åhaltande durdargjering fram. Du kunne jo høyra sangen fra Sion, bare at du kom, som man sier, begynte jeg narska den, man sier, nyan et Jerusalem, det er som man sier, oppe i fjallet her, så hørte du åhaltande, they that stand by night, som Jan, ja, in the house of the Lord, praise ye him, ja, prøys i hånden. Og Herren, han vil hessen her lovsongen skal være og hjertet akkurat. Ber det til? Ja, det ber til hvis vi færer og genger at han veien som Herren selv er utgiver i oss. Det er djev og en iver til kong og kong. Halleluja. Jesus. Da vi djev og en iver til han, da vi fyllt i hånden, og han bruker, altså, kommunikasjons, alala, kom og kan han sånn. Hva skal det er? Hva skal kommunikasjonsmaten til hånden er? Han eitre heila brant. Og han tåsar vi okkur. Men onker du så sløtjar vi sendaren, etla færa onker, typisk av onker er kanal, som vi dalda er her. Nei, han sier kom av kanal 16. Han sier kom og stilla tuin anda. Nu er vi atter og isen her hjertans stjana. Stilla det inn, så lasen er at du høyrer kommunikasjonina fra konginum. Og hva skal det brukes til? Han taler til okkur. Vi taler til hans sverre. Hva taler vi? Lovsong. Tilbying. Hva er tilbying? Jo, det er å bodja seg ned og i haviring og i, skal si det, dordargjering. Og tar vi dordargjering, så begynner det å skoina. Dorden. Ja? Og så kan man spørre, hva er tjene viktig? Hva er grunnsynden hver nettopp? Jeg skal reise mot hanset, jeg skal gjøre meg inn og vokste lykken. Det er fattelig som er smittet helt inn i... Og kom inn på enda futtjenskapen. Det er veldig viktig, vi er som futtjenskapen. Futtjenskapen som kommer inn helt fra begynnelsen i av, og i avnleggen. Her og i god... Hever en plan, og det er alt det her rundt om Sion. Her han kallar disse her til at vera, han sier, de skulle vera brovarmøyen. Først snakke om bror da, det er godt. Ja, brovar båskaperen. Båskaperen om dette gyftarmal. Og i middelen, sånn gods, og disse her utvalde som han veler seg ut. Hva ligger tjonarbanden om? Einleitje. Att det här är att ett andligt landramal som ligger i sin här. Einleitje gossa, kärleitje. Hvis det inte är kärleitje som dröver tjonarbandet igen så. Ja, så blir det inte för mig. Alltså, först och främst med kärleitje. Men einleitje i kärleikan. Navnaskiften. Det är svårt att snacka för något om det här nu och det är inte populärt. Men vad märker det här? Jo, namn märker enligt kvalitets för naturen. Du bröjter naturen då du blir gift vid Jesus. Du får hans era namn. Skriva namn ditt. Mer i hjärta. Rita namn ditt. Det är snett ut i salmen. Fantastiska flotta. Han bröjter enligt naturen och åkare. Så det är när vi kunde halta av i troskapen. Og ørselig det er reproduksjon. Man bygger et hus, man bygger et heim. Det er alt det her som ligger i denne tjonaskapen. Og på langre sikt er det her planen, eller i planen er det her broren og brukeren med lampe skulle råa. Så lest det her, alt blir underlagt. Halleluja. Amen.
Han som sikrar honom ska det geva. Jag sitter att jag är och jag har sett mig någon, säger han. Halleluja. Så hentan här, hentan sammeningen. Men, jag ska komma in på futtjenskap. Kvöj Israel vill kalla för Guds bror. Beula, Beula är det ordet som vi har brukt. Det är det här som Gud säger, jag vill gifta mig vid det här, säger han. Säger han vid Israel, ja men det är perfekt i lock. Ja? Men futtjen, kvöj är så nekva futtjenskapen i Israel. Kvöj är så nekva hjärtor i motorisen här, futtjen, Guds utvalda futtjen. Vrejen og drap og allt, terrorister, kjenner vi terroristerne, ja? Kjenner vi terroristerne i åkken? Ja? Nå vi alltid her i myndene. Vi tar med seg terroristerne, etter her som vi øya. Og ja, vi tørselig, så gjelder jeg ikke noe som fortjentene, så andre fortjentene vil øya tjonerbandet, tjonerkjellene her, og på strupe, ja? Tøy mynden skal øyla tjast, hun skal brotast. Kvitt her. Hvor han så ytler? Hvor ytler med han så ytler? Ja, men det var tøy at han har sett seg fire at jeg vil eie seg her. Og takk når vi leser i Isaias 14 og Isaias 28 kunne vi takke helt søtt i tjøkken. Amen. Jeg vet at det ble vært synder, man sier, synder at jeg skal ikke tørst om forskjellig, men det mer at det her skal male de store myntene. Klapp. Og han blir ikke stålet lukk av alt til Guds året er så størst. Isaias 14, her tås han om Lucifer. Nei, at du falst av himmelen av Lucifer, stendte Jørgen i 12. Nei, at du var felder til gjerder, falka ikke hva er tog inn. Det var han som sier i hjertet til henne, jeg skal fære opp til himmels, høyt i vår skjøtten, Guds, jeg skal hevige hase dem ut og sette meg av goda ting fjallet. Itst ui norre. Is man sign on the sides of the north, såg vi djane, det rånden, na? Av norre sjøyne, og tid som minnes det at omkring så hadde vi det tabernakket hengkant i Bjørvetsnån, her kvært vi av norre sjøyne, hvis ester og vester her, så vi synesbreia båret av norre sjøyne. Asjånar breie, ansiktsbreie, til det som ligger utover. Det allt möjliga rövden jag vet här att leva för Arshan Harans. Vi syns på en annan. Hatta kunde komma till den här för att ligga så tack på. Åh, det är gott. Amen. Ett stund av det. Jag ska färra upp om skojbordgerna. Skojbordgerna är att göra med honom högsta. Lugan, kyran här i Isaias 14. Vi ska färra till Ezekiel. Oj, den är kompliga, ja. Ezekiel 28. Här tar sig han om Tansherman. Från Örnde 16. Vi mikla handlet honom var du fotler innan av åratte. Och då synta jag, så vannhalga jag till och räkte bostor från goda fjallet. Det är akkurat det samma fjallet som han då sa med Isaias. Och gör det till anses till kiroper som gav luft. Så du slappst inte att vara mittlån hina skyddjande steinarna långor. Kvätt vi har hatt där, Bernaga. Det ständer i öronen bara fram och undan om vi ser skyddjande steinarna. Jeg ser her glående, og hvis du først ut det hebraiske, at hitje hva de her skittjende steinene er, så er det grunnen hvitende hos her også. Ta vidt er og i gode, så henter alt dette her, og Lucifer kommer, vi sønner dørt, og sønner han sier til henne, nemlig finner han sier til henne, og sier, jeg vil ha hva sier. Gud sier, nei, her ser vi er utvalgt meg, at giftes vi lampen om. Hesse her hadde bror Lamsens, som ligger på en der. Og Ørslid var, han ble rigen ut, jeg var sånn her fjallet noen. Så lesen han ikke slapp av forstyrra, hesse her. Gud sier sånn jeg at planen skulle mislukkast. Er det ikke fantastisk? Ja, til to han tåser om, det han tåser om, det atlan gods som han tåser om. Men, held det til alltid tid, et ytlmer av navnet av onkel, han gonger rundt som en brølande løva. Ha? Og røyner at skrya til sånn, og øyledja og øya alt som han kan, for at øyledja plan Guds om disse brorene som han har valgt sine søgna. Ha? Tøy skal du ikke omdra det, og elden som kommer av det ångtøy.
Røynet til. Jeg prøver det av. Ja. Ja? Amen. Men god jævlig, det går rett. Ja. Bare så plan. Spyr en jøte. Spyr Israel. Når kommer frier. Det er ikke så fri. Og det er enda, man sier, luskast til at djeva sin land fyr fri. God morgen. Ja. Snutter enda enn affærs. Men sånn jeg langes man etter sin her friar. Shalom, stjernom. Jerusalem, han er grunnt av vår afri, til det som navnet betyr. Fantastisk. Åh, Salem. Kongen av Salem, vet du hva det er? Melkisedek. Det begynner langt her, da man kommer her i hjørnet. Så mynten er kjempestor. Alt som er vi viser, det er flott i klokken. Jesusstørst, halleluja. Men som nu är så är det här detta hjärta. Det finns det egentligen i och kon ta misslyckas Charles Red. Av fjällen och ta jag lägger någon som man säger ta en av dem. Jag kan göra så. Jo, han fer i Adam och Eva. Han fer till Adam och Eva och säger är god nu sagt. Ha? Så lockar han dig till skulle vara god där. Akkurat det samma som han säger. Jag fångar vi, jag ska läsa på mitt handsätt. Och här kommer ett fall in. Och det här, utifrån att vi fattlar någon, är törren av ändrelösning er. Det är här som år i ändrelösning är tydningar mig. Han vill ändrelösa. Bortsett ur det som fattlar någon till Adam är, så vill han ändrelösa sig folk. Ett folk till att välja vad han är dördar stjärnan, säger han. Och det händer, då har vi tjeva hjärta och är ivit till sån Guds, ivit till Jesus. Då vill jag övergeva till han och säga att jag vill inte häva dessa tronerna. Själv, eko, till detta betyder. Kom till och bestämma med konkur och i mina liv. Ta man ger det här och till en process. Oj, under länk. Det är helt lugnt. Ha? Man börjar fantastiskt vid det här man övergeva sig och hjärta Jesus som herra. Åh, man följer sig att ordna. Men tostande börjar vävren. Ta rätt vägen, ta man en vetsar lukka som tan rätt vägen. Och nu är det Sion som är malen. Nu är det Sions fjallet att Noah hade här att han malen. Lukka så väl som David måtte gänga så en rävlig en gudslig en utsöknad. För att Noah malen att kunna rejsa en halvdjudom och Sion så att säga rejsa en tjockon. Ha? Och Herren han kallar det. Han säger, är det till? Är det till? Visst det är så där snär, att jag sa ett ord med det här. Det syns ju ut en hjärsta. Det är ont som jag att det är det här kattlet som rinner och säger till andra vägen du ska färra. Det är att följa lampen om kvälla så fär till andra vägen och du ska färra. Halleluja. Tack och lov. Amen. God älskar Sion. Du tänka ett ordentligt rätt. Jag klarar alltid skvisa ett av trädena. Zacharias 8. Början här i Zacharias 8. Vart det 23. Så säger Herren god härskarna. Er i äggvilja ojen. Eller jealous. Shalou. Är det älskar ord jag brukar. Filsion. Jag vill ståra vraje. Er i ojen. Shalou för tog. Så säger Herren. Er kommet etter til Sion og skal bygge mitt og Jerusalem. Jerusalem vil kalla stjavur samleikans og fjall herrans Guds herskarana vil kalla hitt heilaja fjall. Zacharias 8, verset 23. Heila leikin. Ha? Hvert er det over det av heila leikana hvis vi iver kipa setet navn av det? Babylon. Ha? Heila leikin. Ta över då. Ta över. Kvärt är det en vänstertag där. Säg det då. Kvärt är det över då. Jag vet inte hela jag fjällen om till Babylons förvirring. Au gott han är i Babylon och så kommer in på han så vämmel. Vi så rätt så väl jag först. Vi som är kan kultur. Och ja, vi så chat av för skillnaden av gott som det hade där och från barn och hårt om. Och allt möjligt här där utskaja och ända ner dessa synderna som det var vattnet och människan är här men han kallar
Han kallar människor till Sion, till detta, vad kallar han det? Heilaja fjall. Vever heilalaikans. Det ser du om Jesaja 16, ja? Ja, så att inte dagen ska vittlas. Och hoas han i dagen ska han inte vittlas, ständerna. Och det är det kallar som förut, det drever och jokon här som dörd herrans. Hvem drever det? Det drever i hjärsta åkara. Det är här det finns. Vi tar var elmyntena eller om hatar elmyntena resen eller heter det här sånt eller det är samma grund ner det här. Men det här är rope, hjärtans rope och jag kom. Drejingen är herre, lej mig åter till Sion. Lej mig åter till den stegen här och to hur skapa där till bostad. Halleluja. Kommer rutsch då ett se vi då. Där var. Ja. Det där det snurrar ju. Rujtje, kongadom, herr i herren, sitter oss i om han säger, hettar steg, är det det som jag är, utvalt mer. Så läs där, kunde du suttja, Jörg Årguds, kunde du suttja där i profetiska klockorna till herren, Israel. Lycka så avfantligt som det är, lycka så fantastiskt är det. Man suttjer sig antliga myntorna. In i och in till åkar, in och hjärsta åkar. Så när detta bara vara, jag vet att jag bara ska vara syndra av en EU-flant i här tror jag att utföljen av hessan koncepten är en rygg på att tänka som vi kunde teacha att rätt. Men tack och lov ska vi bara reisa oss upp och tacka herran. Vi prysar där herre för det som tog kärst herre. Atlan tog in rakt ut från fylten i av herre. Från ämnenläggan herre. Vi tackar dig för att vi ändå kunde ingänga i hos Atlan tog in herre. Vi bara be om herre Jesus att du bara ska göra det här kattlet och se utvärldningarna greja för jokon herre Jesus. Gör det klart för jokon. Så vi kunde skilja hos dörterna, hos vånerna herre Jesus. Som är sin arvalodaren är och hjärta åkar, herre Jesus. Jag hoppas att vi är trofast, herre. Jag hoppas att vi gänga hennan här vid, hejna läggans, herre, som du lägger åkon. Jag hoppas att vi är lojen till som du säger, herre, året och innan, herre. Och vi bara be om, herre Jesus, att du bara djävar åkon anda åpenberingar, herre Jesus Kristus. Så läsna här, att vi är virlajt i fyra åkon, herre. Att en stöv av lovsånger och tillbeingar stöja upp och hjärta åkar till tog in, herre. För detta fantastiska verk som du gör i Jesu namn. Amen.